vill jag bara tacka för i år. Det här är säsongens sista program, årets sista program. Musikplatsen är tillbaka igen 2020, den 17 januari drar vi igång. God jul och gott nytt år allihopa. Applåder för våra musiktekniker. Applåder igen för Anna och Johanna som gör den sista låten. God jul och gott nytt år.